tuffar Rangers på besök i Montreal. Hemmalaget leder 2-1. Rangers mål gjordes av Ulf Samuelsson, men en annan svenskan också. Niklas Sundström kvitterar. När 1,5 minut återstår av matchen. Pass från Gretzky. Det här var Niklas 13:e mål för säsongen. Ligger 4 i svensk ligan. Sudden death inleds Rangers anfall. Gretzky hittar Robitaille som avgör matchen. 3-2 till Rangers som vinner i Montreal för första gången på 5 år. Målvakten Ron Hextall i Philadelphia har nu nästan hållit nollan i 5 timmar. I natt var det 4:e matchen i rad. Han spikade igen Flyers mål. Bluespojkarna hade inget. Efter 2 perioder ledde hemmalaget 2-0. 3-0 kom genom John LeClair 15 minuter in i 3:e. Assist Erik Lindros. Spiken i kistan satte sedan en svensk, Kjell Samuelsson, hans 2:a mål för säsongen. Flyers vinner 4-0 och utmanar nu Floridas Panthers i Atlantic Division. Jag börjar förstå vad det handlar om. Jag frågar ju sådär om det är någonting som jag inte förstår. Men ju mer man lär sig, ju blir det roligare att kolla. Så nu är det är jättekul. Första åren så var det lite, då var det ännu värre. Nu jul, jag har inte varit hemma på 10:e året där, jag tror. Så jag har inte varit hemma på jul och sådär. Men det är ju mest familj och vänner och sånt man saknar då. Nej. Det får bli, man vänder hem när det väl är slut det här. 11 stygn den här veckan. Hur många är det totalt? Ja, jag vet faktiskt inte. Med operationer och sådär så är det ju över 50 i alla fall. Ja, det är nog närmare 100 kanske. Jag vet, ja. Närmare 100. I think we all think this guy should be the NHL player of the week last week after that monster week against Phoenix and the Rangers. Let's welcome number 32, Nicholas Anderson. We'll have a real big fan club, and we got a nice sized banner for him that hangs in the Coliseum. When you play against Tampa Bay, against your brother, do you feel more pumped up because you're playing against your brother? Of course you want to beat them badly. I mean, you want to be able to call your parents and tell if you're the best Anderson out there. Nicky's been playing very well. He's a fascinating player to watch. He's got speed, he's got puck handling, and he's very quick on that ice. I enjoy watching him. Och nu har Niklas Andersson från Göteborg fått en egen fanclub i NHL. Ja, helt ofattbart. Jag visste inte riktigt vad det var frågan om, men jag blev tillfrågad, ja, det kan vara en månad sedan ungefär, om jag ville att de skulle starta en fanclub och så här. Och visst, det var ju bara en jätterolig grej. Det är inte så många som har det, så det är lite speciellt. Och jag tycker att det är Mats Sundin som dirigerar ett powerplay-spel för Toronto i början av första perioden. Sundin med nummer 13 tar position vid ena stolpen för att snappa upp en eventuell retur, men pucken hamnar på andra sidan och där finns Cooper som ger Toronto 1-0. Vi hoppar till slutminut i första perioden. Warriner gör en stark uppåkning på högersidan. Och framför mål, precis i den position man ska vara, snappar Mats Sundin upp returen och gör 2-0. Det var 2-0 efter första perioden. Colorado hemmalaget gör sitt första mål i inledningen av den andra. Sin Mats Sundin bakom egen kasse åker ut för att täcka skott. Han lyckas inte med det. Scott Young är målskytt. Och Colorado reducerar till 1-2. Men Toronto och Sundin replikerar omedelbart. Mats Sundin från vänsterkanten tar returen på sitt eget skott. Sätter den i mål och det är 3-1 för Toronto. Målvakten Roy har inte en chans att reagera, ser inte pucken förrän den är i mål. Och bara 30 sekunder senare är Sundin i farten igen. Roy får inte undan pucken och rocken från Brynäs, Fredrik Modin, gör 4-1 till Toronto. Modins 3:e mål i NHL. Colorado reducerar så småningom till 2-4 innan det är dags för Sundin igen. Det är Doug Gilmore som stjäl pucken och som serverar Mats Sundin som trycker dit sitt 3:e mål. Och 3 mål och 1 pass blir Sundins strålande matchfacit.
Toronto vinner till slut med 6-2 och Mats Sundin är bara 3 poäng efter Gretzky i poängligan nu. Att se honom, men det har gått trögt i säsongstarten, bara 12 mål på 35 matcher. I natt gick det desto bättre. Framspelad av Konstantinov slår han in sitt och Detroits tredje mål mot Washington. Underläge 3-4 när Larionov frispelar Fjodorov till 4-4. Det blir förlängning. Och visst är det Fjodorov som slår till igen. Passning Konstantinov. Detroit vinner med 5-4. Alla fem målen. Sergej Fjodorov. NHL-rekord för hans del. Formstarka Pittsburgh illa ute mot Montreal. Underläge 3-0 när Thomas Sandström håller sig fram och gör 1-3 i sista perioden. Hans femte mål för säsongen. Avsevärt vassare är målkungen Jaromir Jagr. Det här viljeladdade målet är hans 33:e. Jagr toppar NHLs poängliga just nu. Så här såg det ut när han gjorde 2-3. På andra plats i poängligan hittar vi Mario Lemieux. Han kommer längst till höger här i anfallet. Omringad av 5 Montreal-spelare sedan till att Pittsburgh hämtar upp försprånget. Matchen slutar 3-3. Mark Messiers Rangers hade 5 raka segrar då laget åkte till Ottawa och Messier själv hade en stor afton med 2 mål. Här har ni hans 20:e i ligan. Men bottenlaget Ottawa tog en överraskande seger. Ryssen Sergej Sholtok gjorde 1 av 5 mål. Stjärnspäckade Pittsburgh har efter en usel start börjat ösa in mål och laget har större problem i försvaret, vilket märktes mot Montreal i natt. Scott Thornton lyfte in 1-0 i den första perioden. Utan skadade Sako Koivo så kretsar mycket kring Mark Recchi i Montreal. Här gör han sitt 16:e mål i år. Canadian som smällde in 3 mål i den första perioden. Här är Scott Thornton igen. Pittsburgh vaknade först i den tredje perioden då Ron Francis elegant spelade fram till Thomas Sandström. Sandström som har haft en tung höst, bara 5 mål hittills av den gamle poängkungen. För nu har pingvinerna andra pålitliga målgörare som tjecken Jaromír Jágr, 1:a i poängligan, som gör sitt 32:a mål här assisterad av Sargen. Och en av de allra största utjämnare för Pittsburgh, Mario Lemieux, slår in 3-3 med 6 minuter kvar att spela. Lemieux har jagat upp till 54 poäng, bara 2 pinnar upp till Jagers 56. Pittsburghs superstjärnor har funnit storformen. Mario Lemieux är NHLs högst betalda spelare den här säsongen med över 11 miljoner dollar. Han är en superstjärna. En sån där som andra bara drömmer om att vara. He's a great goal scorer, great playmaker. He's just an all-around good skater, great athlete. Han ser spelet bättre än någon annan idag, tycker jag. Fantastiska händer. He's, I think that's one thing that he has over other players, his size and his ability to score. And the fact that he's overcome so much with the bad back, the cancer, it's just a success story. Ännu mera älskad sen sin comeback efter cancerbehandlingen och efter 12 år alla i Pittsburgh och en strålande karriär, så säger han nu att det här är hans sista säsong, kanske. I always throw the word probably in there just to keep the safety around. Like I said, this is probably my last year. Efterträdaren är redan utsedd. Jaromír Jágr tar över till och med den ärofyllda rollen att gå in sist på isen. Nu är han näst sist. You always get on the ice last. Yeah. Will he get to do that when you quit? Yeah. He's second and last, so he's gonna go in last, I guess. I always went to last, but now I have to go. You're right, you have to go second and last. But I don't mind at all. And I'm happy he's on our team. Yeah. You'd rather have him play, huh? Of course, yeah, for sure. Men det värsta med de här två är alla mål de presterar ihop, även om säsongen inleddes tungt av det stjärnspäckade laget. Vi startade i år, vi kunde inte vinna en bortamatch. Vi förlorade 11 raka bortamatcher.
Det är tufft då. Vi hade ett tufft program i början med mycket borta matcher. Så att, det är så i början. Börjar man dåligt och det är lätt att man fastnar i liksom, en förlorar sviter och sådana grejer. Så, det ser bättre ut nu att du förlorar på 7 matcher. Men nu är de i full gång, i fullt fräs och full fart, bävar Mondala i poängligan. In Sweden we've really been looking for, we've been liking seeing Forsberg and Sundin take, you know, leading the league in scoring, and they're watching you and Jager tonight. I don't think that will be lasting. Well, they had it for a while, so. You guys look pretty hot right now, you and Lemire. Well, that's what I'm saying, you know, when team does very good and we start winning, we start scoring more goals, and that's the key. What do you think of them? What do you think of Forsberg as a player? Oh, he's unbelievable. You know, he's a great superstar in this league. Him and Sundin are, you know, some of the top players in the world. And they're proving it right now with the way they're playing, the way they're scoring. And Forsberg's going to be the next big guy in the league. Fast den här snubben. Prov i natt av NHLs näst jumbo, Anaheim Mighty Ducks. Rangers fick lita till sitt starka powerplay-spel. 1-1, Alexander Karpovtsev efter förarbete från Leeds och Messier. Även 2-1 kom i numerärt överläge i andra perioden. Adam Graves målskytt. Anaheim såg ut att rädda en poäng. Lagets målkung Teemu Selänne kvitterar med knappt 5 minuter kvar av matchen. Hans 19:e mål för säsongen. Men ännu en utvisning bjöd in Rangers. Scott Leach och returen klipper backkollegan Bruce Driver in. 3-2 med 18 sekunder kvar. Rangers 12:e seger på de 15 senaste omgångarna. Roberto Duran anses vara en av ordentligt när det blir resdag. I natt förlängde laget sin NBA-svit med den 13:e bortasegen i följd. Den här gången fanns de i Charlotte, North Carolina, match mot Hornets. Siffrorna skrevs till 101-86, poängbäst Tim Hardaway med 26. Ännu återstår dock 3 bortasegrar till Los Angeles Lakers ligarekord. Torontos Mats Sundin gjorde inga poäng i nattens möte mot Chicago, men det fanns andra spelare som klev fram, som Todd Wariner. Toronto hade 4 raka förluster på hemma i sin för nattens match, men trenden vände mot Chicago. Todd Wariner, här vackert framspelad av Brandon Connery, gjorde sitt 7:e mål på de senaste 12 matcherna. Det blev Torontos seger med 5-4 efter att Kirk Muller hängt in det sista målet med drygt 3 minuter kvar att spela. Toronto är allt jämnt sist i Central Division. Jaromir Jagr ledde NHLs poängliga men hade ingen utdelning i natt till skillnad från en svensk back. Fredrik Olausson hängde sitt 4:e mål för säsongen och visade vägen för sitt Pittsburgh. Matchens andra och sista mål var riktigt vackert. Super Mario Lemieux var sist på pucken. Det blev 2-0. Tommy Salo fick vakta Islanders mål mot Detroit i en match som han helst vill glömma. En suverän Sergej Fjodorov slog in matchens första mål. Islanders hängde med till 1-1 som Sigmund Palfi smällde in efter assist från Niklas Andersson. Sen så rusade Detroit iväg. Det blev 7-1. Jaroslav Kozlov här gjorde 2 mål. Har klättrat rejält i NHLs nordöstra division. Det såg ju illa ut att ta i början. Match mot divisionens topplag Buffalo. Fredrik Olausson, fräck. 1-0 till Pittsburgh och Olaussons 4:e mål för säsongen. Det blev vinst för Pittsburgh, ett vackert Lemieux-mål. Gav slutresultatet 2-0. Pittsburgh är på andra plats i nordöstra. Toronto i vitt hade 4 raka hemmaförluster före mötet mot Chicago. Det delades ut raka slag också och det gjordes mål. 3-2 till Toronto i andra perioden, Wariner. Tom Petersons första mål på över ett år betydde 4-2 till Toronto. Mats Sundin fanns på isen men ingen poäng i den här matchen. Han har 50 och är 4 i poängligan. Chicago närmade sig. Chelio sköt. Shanov styrde in pucken till 4-3. Chicago kvitterade sen och med 3:20 kvar att spela avgjorde Kirk Muller matchen. 5-4 till Toronto, men laget är fortfarande sist i Central Division. Nu
York Knicks Patrick Ewing dominerade mot Orlando Magic. Före detta Knicks-spelaren Gerald Wilkins gjorde 21 poäng för gästerna. Men det räckte inte då Ewing satte sin 27:e poäng och därmed vann Knicks sin 8:e raka hemmamatch, nu med 96-85. Och i Chicago Bulls mot Cleveland Cavaliers, som är ett av de bästa försvarsspelen i NBA. Men Jordans konster kunde de inte stoppa. Det var en jämn match. Men ändå kunde Jordan göra 45 poäng. Bland annat kunde det se ut så här. Rodman till Brown, till Jordan. Och Chicago Bulls vinner med 102-97. Elitserien hjälpte inte mot Peter Forsbergs lårkaka. Ett läkarteam tvingades operera bort en vätskesamling i Foppas vänstra ben. Det var liksom som en bulle i låret och det var svårt. Det har varit liksom ingen förbättring på sista, så då bestämde man att göra så här. Och jag hoppas det går fortare så. Det måste kännas jobbigt nu att tvingas vila så pass länge. Ja, visst är det. Man är inte van direkt att sitta på sidan om, utan det känns ganska hårt. Foppas möjlighet att vinna poängligan är så gott som borta. Dessutom så lär Forsberg missa All-Star-matchen den 18 januari. Jag ska bara missa en match varje år då, som mest. Så det är lite nytt kapitel, men det är sånt som händer, som jag sa. Det är lite sen. Colorado fortsätter vinna trots att Foppa är skadad. I natt bröt laget Dallas vit på 17 raka bortamatcher utan förlust. Tysken Ove Krupp tryckte in ett av målen. Erik Lacroix gjorde Colorados tredje mål i 3-2-matchen och Foppas lag är fortfarande NHLs bästa hemmalag. Vitklädda Calgary Flames med Tommy Albelin på en backplats här. Tog ledningen genom Albelin mot formstarka Philadelphia, som ändå vände och vann. Micke Renberg i full fart. Till John Leclerc. Till Kjell Samuelsson. Och John Leclerc igen. 4-2 till Philadelphia, som tillsammans med Florida och Colorado har 49 poäng. Bäst i NHL, rysken Zubros, såg till att laget nu har 13 raka utan förlust. You know, I used to be a goalie. Hey, get out of my way! Okay, it's true. Matt Sandin exposed a weak stick hand with his strong skating and stick handling. Are you Swedish, sir? No, I'm from Indiana. That's good, because I'm not picking up Swedish people. They remind me of Matt Sandin. That Sandin, I never knew what he was going to do. Go top shelf, bottom shelf, top side, stick side. Can I get out over here? Excuse me. Yes? I would like to get out here. That's a good idea. Go ahead. Sundin kommer billigt undan om man jämför med superryssen Sergej Fjodorov. Mr. Fedorov, your mother wears red army boots. Sergej! Modell kraftig, inte oväntat utdelad av Philadelphias Eric Lindros. Men rejält felriktad. Kollegan Paul Coffey knockas medvetslös. Nyförvärv från Hartford och inneboende hos, just det, Lindros. På reprisen syns frontalkrocken tydligare. Tidernas poängmässigt bäste back tvingas lämna matchen med en hjärnskakning. Men tros vara tillbaka om redan en vecka. Ett bakslag för svårstoppade Philadelphia som är obesegrade sedan 27 november. Storvuxne Lindros gör 2-2 i matchen mot Vancouver och har bidragit stort till lagets imponerande framryckning. 4-2 skickar Mikael Renberg in. Det blir till slut 5-3. 14 förlustfria matcher i följd. En märklig svit bröts i natt i NHL. Ottawa Senators besegrade Boston Bruins. Här bäddar Daniel Alfredsson för Tom Shorskis 1-0. Mål av Yashin. Och Daigle betyder 3-2 och faktiskt första segern mot Boston på 22 möten. Det var liksom på tiden.